Hej igen! Ja, idag vill jag tala om Guds kärlek. Guds oändliga kärlek som är så mycket större än vi någonsin kan förstå. Den Guds kärlek. Välkommen med. Ta fram din bibel om du har så att du kan läsa med. Och ja, Guds kärlek, helige ande, jag ber att du kommer och hjälper mig att få det här meddelandet fram så att det berör den som tittar. Gud älskar oss, älskar dig. Förrän en som du vet att han finns. Gud älskar dig förrän du förstår att han älskar dig. Förrän du vet vad kärlek är. Gud strider för dig. Han har gjort det ända från det att vi föds. Ända från det att vi föds. Så stöder han oss, strider för oss, älskar oss, älskar oss. Människan har svårt att förstå Guds kärlek och storheten av den här kärleken därför för att vi människor älskar på ett annat sätt. Ända sedan liten, när vi är barn, så vet vi att älska. Men om vi älskar andra och ger av oss själva gång på gång, men inte får någonting tillbaka, det tar ont, vi blir sårade. Vi blir sårade i vår själ. Och det kan leda till en massa tråkigheter. Det kan leda till depression och allt sådant. Men Gud älskar på ett annat sätt. Varför älskar Gud på ett annat sätt? Varför älskar Gud? Fast han aldrig skulle få någon kärlek tillbaka. Fast han aldrig skulle få den ära och det pris som han är värd. För han är värd. Han är värdig. All ära. Så varför älskar han oss? Det är för att det är hans natur att älska. Det är hans natur. Han är kärlek. Gud är kärlek. Gud älskar inte oss för vad vi har gjort. Om vi har varit snälla eller duktiga. Vi människor blir lärda som små redan att om vi är duktiga och snälla, då blir vi älskade. Vi får märka att så är det som människorna älskar. Människorna bryr sig då. När vi är snälla och när vi är duktiga. Men Gud, Guds kärlek är utan förbehåll. Han kräver inte någonting av dig. Och ändå älskar han dig omåttligt. Kan du förstå? Försök förstå.
jag vill, jag ber att du tar tid för att lyssna på den här videon och titta. Jag ber att du riktigt låter all kritik och allt dömande falla bort. Att du öppnar dina andliga ögon och ditt hjärta, ditt sinne för vad Gud vill berätta för dig. Gud vill påminna dig om sin enormt stora kärlek för dig. Vi har bara tre ställen i Bibeln som jag idag vill läsa ifrån. Och det är då från Jesaja kapitel 41 som vi börjar. Jesaja 41, ta och öppna Bibeln din om du har där. Och så får vi till versen 8 och så har vi 9 och 10. Vi börjar med det stället. Men du, Israel, min tjänare, du, Jakob, som jag har utvalt. Du ättling av Abraham, min vän. Du som jag har hämtat från jordens ändar och kallat hit från dess yttersta hörn och till vilken jag har sagt, du är min tjänare, dig har jag utvalt. Och inte förkastat. Frukta inte, ty jag är med dig. Var ej modfälld, ty jag är din Gud. Jag styrker dig och jag hjälper dig. Jag håller dig uppe med min rättfärdighets högra hand. Högra hand, det symboliserar makt, styrka, auktoritet. Och han säger åt dig att han håller dig uppe med sin rättfärdighets högra hand. För vi skulle aldrig kunna vara tillräckligt bra, tillräckligt snälla, tillräckligt goda, tillräckligt älskvärda, tillräckligt rättfärdiga. Vad betyder det att vara rättfärdig? Det betyder att vara på rätt sätt med Gud, att följa hans vilja för sitt liv. Att lyda Gud. Och det är bara med hans rättfärdighet som vi blir tillräckligt goda. Det är bara med hans rättfärdighet. Genom den, genom Jesus rättfärdighet. Vi far till Jesaja 40. En sida bakåt i Bibeln. Och vi tar verserna 10 och 11. Ja, Herren. Herren kommer med väldighet. Och hans arm visar sin makt. Se, han har med sig sin lön och hans segerbyte går framför honom. Han för sin jord i bet som en herde. Han samlar lammen i sin famn och bär dem i sina armar. Och sakta för han moderfåren fram. Är
du redo att acceptera Guds kärlek för dig? Är du mogen att ge dig åt honom så att han kan ta upp dig? Kan du vara som det här lammet som han lyfter upp? Kan du se dig som det här lammet som han lyfter upp och håller i sin famn och vårdar och älskar? Låt honom älska dig. Tillåt dig att ta emot hans kärlek, att känna hur mycket han älskar dig. Låt honom göra ett nytt hjärta, ett mjukt hjärta som är redo att suga upp hans kärlek som det där lamme som är hans famn. Så suger upp all hans kärlek. Vad som det där lamme. Vad som det där lamme. Som bara njuter av att vara i Guds famn. Och bli älskad. Och vårdad. Och omhändertagen. Nu far vi till sista stället i Bibeln. Som jag har för idag. Och vi får tillbaka till Jesaja. Till kapitel 41. Och nu tar vi verserna 15 och 16. Se, jag gör dig till en tröskvagn. Ny och med skarpa taggar. Så att du ska tröska sönder berg. Och krossa dem till stoft. Och göra höjder lika agnar. Du ska kasta dem med kastskovel. Och vinden ska föra dem bort. Och stormen förskingra den. Men du själv ska fröjda dig i Herren. Och berömma dig av Israels helige. För när du förstår hur mycket Gud älskar dig, när du har tillåtit honom att älska dig, att hålla dig nära honom i hans famn, vet du blir formad, du blir omformad. Och Gud vill använda dig, han har en uppgift för dig. När du blir fylld av hans kärlek, när du förstår hur mycket han älskar dig, när han håller dig i sin famn, vässar han dig till din uppgift, till din livsuppgift här. Han säger här, se jag gör dig till en tröskvagn, ny och med skarpa taggar. Så att du ska tröska sönder berg och krossa dem till stoft. Inte bara berg och hinder i ditt eget liv ska du krossa, utan du ska hjälpa andra att se Guds kärlek. Du ska hjälpa andra också att komma fram till hur mycket Gud älskar dem. Och söndra allt det hårda i deras väg. Gud behöver dig. Så många människor här i världen som inte vet hur mycket Gud älskar dem. Tack Herren för din kärlek. Tack Herren. Var beredd att Gud skärper dig. Gud skärper dig så att du har vassa taggar i Jesu Kristi namn. Var redo att arbeta för honom, att vara hans tjänare, hans redskap i den här världen. Du behövs.
Amen. Amen. Tack Jesus. Jag ber Guds välsignelse över dig. Jag ber att du ska känna hans kärlek och vård runt om dig. Och att du tillåter honom att skärpa dig till hans redskap. Det var det för den här gången. Kom ihåg att gilla videon och dela med dig. Det hjälper med de här YouTube-algoritmerna så att andra också hittar hit och får ta del av det här innehållet. Sköt om dig. Du är älskad. Omåttligt älskad av Gud. Vi ses igen i en annan video. Okej? Hej då!